Hello there. What a beautiful Thursday morning. It's the fourth day or the ninth day of the rejection challenge. Today is about going into the train office and ask for a permit so I perhaps could go up front in the train. That is my dream right now. I don't know why. It has just stuck with me. But so after work, I'm gonna go off a bit earlier today. It's gonna still be bright outside. And I'm gonna find this woman, Katarina, which is in charge of this. So, a permit. Can I get it? We'll see. We'll see. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. So we are here. Let's find out if the office is still open or not. Otherwise, I don't know what's gonna happen. I had a long day, I had a long week. So, kind of wishing for an easy one today. There it is, the door. Seems like it's still open. Hej! Jag söker Katarina. Ja, kom in. Tack. Hej! Hej! Jo, jag söker en Katarina. Är det du? Nej, det är inte jag. Det är min chef. Ja. Har du möte med henne? Nej, just att jag skulle fråga om man får åka med fram i tåget. Jag frågar en tågkonduktör. Det är ju inte hon som bestämmer. Nej, inte det. Han är ju vår säkerhetsansvarig. Okej. Okay. Se om han är kvar. Ja. Han har gått hem. Mm. Du kan få hans telefonnummer. Ja. Kan du ringa honom imorgon? För att du måste ha papper på det här. Ja, men jag pratade med en chaufför. Han sa att man kunde be om ett tillstånd eventuellt. Ja, för men det är fortfarande så att det är han som beviljar det. Ja. Inte vi. Nej. Vet du vad sannolikheten är? Man brukar kunna få det. Det är så. Sådär. Tack så mycket. Vad heter du? Vad heter du? Elisabeth. Tack så mycket, Elisabeth. Jag måste bara säga att du har matchande örhängen med skarpen. Har du det? Är det så? Ja. Undermedvetet. Ha en bra dag nu. Hej. So, I got a phone number to this guy, Johan, who's apparently the security. Health security, and I think I'm gonna count this one. I mean, I went into the office, I asked, he wasn't in, I got a number, they said I could call tomorrow when he was working again. It's sort of a rejection, but the old lady there, Elisabeth, I asked her how it usually went, and she said you could ask for a permit, and usually it was all right. So I think I've made a great effort. I am gonna call and ask tomorrow, but for today, I think this will count. Yeah, it has to count. Good work, Alex. So I'm gonna try to make some negotiation. Just to compensate for the half-lacking first challenge. Tja. Hej. En liten fråga. Ja.
Den här ser så jäkla sliten ut. Speciellt lite över magen här på mig. Mm. Är det liksom... Är det var så? Eller det känns som att livstiden kommer att vara typ... alltid med. Jag ska se. Nu är det ju som sagt slutrea. Så kan du prova då. Det är ju... Stickning blir ju... Kan ju alltså blir ju så... Ja. Och på vilken kombo. Ja. Det är ju bara 5% ull. Sen 15, för en obildad, vad innebär det? Det är 15 bomull. Ja. Så att, alltså det är inte ullen, det är stickningen i sig. Så det här är så svårt att säga. Det jag kan göra är att... Jag kan ju inte garantera, alltså den kommer kanske... Det kan, ibland så är det så att det bara blir överflödigt. Alltså, det blir så, sen så kan man ta bort det, sen så blir det inget mer. Utan det är liksom det över... Att det... Och det kan jag köra med en avnoppare. Men jag kan inte garantera det. Det kan bli liksom igen. Så. Så det är det enda jag kan göra. För 70% liksom. Det är, om du vill ha den så kan jag försöka nå av den. Det går inte att ta ner det till 8 och nej, så. Nej, tyvärr. Så. Verkligen inte. Alltså jag förstår ju. Jag skrev modellen, men det var just att den ser så... Ja, jag är rädd att den kommer att ta slut så jäkla fort liksom. Ja, precis. Alltså... Tyvärr inte 70% så kan jag inte sänka dem. Nej, alltså jag förstår det, men man får alltid fråga. Ja, ja, precis. Jag kan hoppa av den och så hålla tummarna. Kan du göra det nu då, eller funkar det? Ja. Man kan kolla det. Känner jag att du kan dina grejer liksom? Nej. Rätt sagt. Nej. I min värld så tillhör du den sfären. Vad heter du? Ida. Tack för bra service, Ida. Tack. Ha en bra dag. So I tried to negotiate. Didn't work out. But we had a fun conversation. Her name was Ida. And just a great moment. So rejected. And it was a side mission. Thought I had that extra piece since the first one didn't really play out. Anyways, great day, great talk, great rejection. She was really nice. Thank you, Ida. So I'm starting to notice that I'm not fearing the rejection or the interaction as much. It just comes more natural and I kind of seek that happening just to see if I can do it or not. It's fun. Adds some spice to the everyday. See you tomorrow for the last day and the weekly evaluation. Don't miss that. Bye guys.